det är så att denna musik, den tilltalar människor på olika sätt. Samma melodi kan göra att en människa blir väldigt vemodig och tänker på saker och ting. En del andra blir väldigt glad. Och vi har upptäckt några gånger till exempel människor som har bekymmer. När de lyssnar ett tag på våran orgel, då känns det lite lättare inom sig antagligen. Då blir de lite gladare. Och en del berättar då om att de har bekymmer. Vad känner du själv när du är ute och spelar, när du hör en sån här vacker melodi? Ja, då känner jag att då får tiden stå still. Då får vi spela så mycket som möjligt. Härligt spela för andra människor. Riktigt försöka göra andra människor glada. Är det mycket nostalgi för dig också från tiden när du bodde i Holland? Inte att jag tänker så mycket på det. Jag vet att det fanns alltid många sådana orgel i Holland. Och som sagt, då jag var lite barn sa jag då ofta när jag blir stor vill jag ha sån orgel. Men det är inte så mycket minne förknippat med det. Det är dagens musik som spelas nu på den. All sorts musik kan du spela på den här också? Ja, den här orgel den har den storlek att det kallas koncertorgel. Eftersom den har 90 tangenter, de blir indelade till olika tangenter, till exempel 48, 52, 72 tangenter och så vidare. Den här har 90. Och om ni jämför med en piano som har 88 tangenter som man kan spela allt möjligt på. Den här har 90 tangenter så det kan du tänka, allt kan man spela på den. Alltså konsert, allt möjligt. På framsidan är otroligt vacker. På baksidan finns lite mer teknik men också väldigt spännande tycker jag. Mycket spännande. Så tycker jag att vi går bak och tittar där istället. Ja, det gör vi. Ja. Du räknar inte låtar i antal minuter utan det handlar om meter för dig. Ja, det är sträckmeter. Den här är cirka 8 meter lång. 7,5-8 meter lång. Den melodin heter Rock Around the Clock. Och om jag visar här en sak, till exempel så här. De här tjocka hål som du ser där, det är basstrummar som är på den sidan. De små är virveltrummar där. Sedan är det här bastoner, ackompanjemang och melodistämmer och motmelodi, alltså kontrapunkt som det heter. Och då öppnas det olika ventiler. Dessa 90 tangenter som den orgel spelar med, varje tangent har 8 olika funktioner. Så det blir väldigt mycket. Du kan se på en sån här... Ja, här kan man se, ja visst. Men du ser vad det är för slags låt också? Ja visst. Ja. Jag sjunger tyvärr dåligt så jag ska inte sjunga den här melodin. Men om du tänker till exempel, här kan jag visa den här melodin. Vals Louise, det är en vals. Där ser man direkt att det är en vals. Om du tittar här, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ser du? En vals, ser man direkt. Och vi gör dem med lack på den här sidan, kärlack. Så att det är mer hållbarhet, att det håller längre, 20-25 år om man spelar en gång per dag. Den här melodi, den kallar vi för Vals Louise. Och det beror därpå att vår dotter fick ett barn för ungefär 1,5 år sedan. Och då hade vi den här melodi och då visste vi inte vad vi skulle kalla den. Och då upptäckte vi att den här melodi skulle passa väldigt bra för den lilla flickan som heter Louise. Då tänkte vi, den kallar vi Vals Louise. Tycker hon om den valsen också? Ja, visst. Hon har hört henne. Jag visste redan för länge sedan. Tyckte hon, då hon var ännu mindre än vad hon är just nu idag, tyckte hon redan att den är fin. Hon visste detta. Så den är väldigt roligt, så om du vill får du lyssna på den. Ja, tack. Ja. Martin, han har uppemot 200 melodier i sin samling. Allt ifrån psalmer och valser till Beatles och rockmusik. Men det med att veva och hålla igång musiken för hand, ja det är inte det lättaste, kan jag intyga. Jag sa att det var så tungt. Det är jättetungt. Ja, tungt. Här är alltså, du kan sitta och stansa egna melodier. Ja. Vilken melodi som helst, den vackraste melodi eller alla melodier, ja. Väldigt ofta får vi dem så upprittat ifrån Holland, för det är billigare om vi stansar ut dem själv. Och då har vi den här stansmaskinen. Och vi har ju sparat åt dig några hål här sista som vi ska göra för att visa. Vad heter det här melodin? Den heter Blommenvals. Blommenvals heter den. Och här ser du då hur vi stansar den. Här har vi stämboken där vi kan få då de olika toner som du ser här. Va? Här ur.
Här ser du de 90 tangenter vi talade om tidigare. Allihopa. Ett fantastiskt jobb. Jag hade mycket jobb, men det är roligt när det lyckas. Det är så roligt. Och då har vi den alltid med oss detta här som en linjal. Här ser du också de tangenterna. Snabbt när vi måste rätta till en ton till exempel. Eller har tänkt ut en ton. Den ska vi ha med. Då lägger vi den snabbt så där. Och då vet vi den ton ska vi ha. Gör vi lite streck med en penna. Och när vi kommer hem då... Då är det klart. Det är klart, ja. När du är ute på sån här turné med friluftsorgeln, du är aldrig ensam. Nej, inte. Det är tungt också med allting. Ja, det är tungt. Och så har jag min hustru alltid med. Och tack och lov, vi gör det här arbetet tillsammans. Så det är trevligt. Jag vet att du var väldigt skeptisk i början när du träffade Martin. Ja, då trodde jag att hur kan en människa stå på gatan med en sån musik? Men man blir nog biten av det hela. Det har du blivit. Ja, och det känns väldigt gott. Fast många gånger när vi spelar till exempel 10 timmar, då känns det att då är det nästan slut med tålamod och med allt. Ja. Men 4-5 timmar går bra. Vad är det som gör, tycker du, att det går att fortsätta? Vad har du mött för reaktioner av människor när du är ute? Ja, egentligen kunde man skriva en bok om man var en författare. Om bebisar, man börjar med bebisar upp till åldern. Och särskilt när vi spelar på psykhemmen eller hos gamla människor på vårdhemmen. Där beter sig människor precis som vi skulle bete oss. För att de har inga spärrar, de är klart, de visar precis sina känslor. Och när jag säger sånt, då får jag alltid gå ifrån, då gråter jag. Alltså det är en varm känsla som kommer då. Det börjar spritta i kropparna på de som kanske sitter stilla och depressiva annars. Ja, de som till exempel vi har upplevt människor som inte har rört sig på flera år och på en gång när de hörde en melodi och då började de att dansa. Och då kom personalen fram och sa, ser ni att hon rör sig? Ja, det är de glad. Och sen kan man träffa några som lägger sig på marken i gräset och börjar rulla. Utav glädje. Ja, av glädje. Ja. Och det är väldigt, man känner att musiken går hem. På nationaldagen 94 så gick en dröm i uppfyllelse för paret Bennekom. Då fick de nämligen spela för kungaparet som besökte Vänersborg. Och kungaparet då, de var mycket förtjusta över orgeln och musiken. Nej, de tyckte det var väldigt vackert och visste de. Och sen har de också uttalat detta till några andra människor. Att det var väldigt vacker musik. Och Brigitte, du har också speciella minnen därifrån. Du pratade med Silvia. Fast då var det inte på tyska, fast ni kommer från Tyskland båda två. Ja, det glömde jag helt bort. Så jag talade svenska. Och jag tror det var bra för att vi lever ju här. Men att det kom till stånd överhuvudtaget att vi kunde spela, det dröjde några år. Många kontakter fick man ta upp och det gick inte så lätt som vi trodde, för att Martins stora önskan var någon gång spela för drottningen och kungen, för att han högaktade dem så väldigt. Och då tänkte jag gör det i smyg. Och jag ringde runt och jag lyckades. Och det kändes väldigt gott att kunna göra. Så efteråt var vi båda röd. Och tacksam också. Och tacksam, ja. Så vi sprider mycket glädje, men vi får mycket tillbaka.